fan, varför är det så svårt? Det är ju lätt. Nej, det är inte så lätt. Ett annorlunda avsnitt denna gång. Vi ska summera året 2021 för YouTube-kanalen Träna Padel. Statistiken bakom, intäkterna kanalen genererat, spelare och projekt för 2022, höjdpunkterna under året enligt mig, men också material som vi inte har valt att lägga ut tidigare. Så lite behind the scenes, bloopers, nu kör vi. Lämna bara. Jag tror det. Det kan väga ett äpple, men det kan inte väga ett rack. Nej. Vi skalar äpplet. Kommer det här funka då? Jag vet inte fan. Ja, dessa kom idag. Jag behövde lite fler rack. Och imorgon är det VBT. Jag ska göra ju tjockare. Eller så dubbelskal. Lägger du hela äpplet där, sen racket ovanpå. Då plattar vi till den där. Där. Det här måste vi gå. Så, 23 gram. Så då ska ju den i princip kunna stå här. Det funkar. Nu ska vi bara få den att balansera. Mannen bakom kameran har fått otroligt mycket ros senaste tiden för redigering och allting som har publicerats. Och det är väl ett resultat av att du kan jobba 100% med film och redigering nu för tiden, Johan. Ja, det blir ju bättre då. Då blir det ju bättre. Och ungefär halva den tiden som man lägger han på Träna Padel-kanalen. Så det tycker jag är sjukt kul. Och vi ser ju resultatet också. Det blir extremt mycket bättre från någonting som enligt mig då är väldigt, väldigt bra i grund och botten. Så ett kul projekt att köra tillsammans. Jag är rätt så dålig på det här med vad som ska vara innehåll och content. För de grejerna jag tycker är jätteintressant har visat sig vara mer eller mindre helt ointressanta för de som är på YouTube. Ett favoritavsnitt som jag har är ju till exempel rotationsövningar för bålträning. 1 till bröstet, 2. Och jag tror det är i särklass det svagaste avsnittet rent visningsmässigt, men knappast innehållsmässigt. Och det där är ju alltid balansen. Jag vill att Träna Padel-kanalen ska vara innehållet där vi lär oss massor av paddel och allt som hör där till för att bli riktigt bra på paddel. Det är det ena. Det andra är att bjuda in till att följa resan mot med mitt mål att bli så bra tränare som möjligt. Och på köpet så får man då insyn i hur spelarna jag jobbar med, hur de tränar, hur de mår, framgångar och motgångar och annat jobb som hör där till. Fukta strupen lite för det här kan bli sentimentalt. Om jag måste välja ett ögonblick, det har varit många höjdpunkter, så är det en vlogg ifrån Alicante. Kalle Knutsson, Daniel Windahl tog sig som första helsvenska par in till Previa, eller till kvalet efter 3 riktigt starka matcher i Previa i Alicante. Vid den tidpunkten så hade jag jobbat med Kalle mycket på distans, men hade haft honom hos mig hemma i Helsingborg i ungefär ett år. Och Danne hade jag jobbat med i ungefär ett år. Och de hade precis återuppstått efter en riktigt tuff försäsong, både mentalt och fysiskt. Och så kom det här resultatet så snabbt. Och de skrev svensk paddelhistoria vid det här ögonblicket. Och det är så kul att ha det på film. Gåshud, det var tårar och det är sånt jag tänker på när man har lite tyngre dagar på jobbet. Så det är min höjdpunkt som ligger ute på kanalen. För den väger 40. Nu har vi något på G här, Johan. Nej. 78. Vi ska nog göra äpplet mindre som du säger. Du tror det? Ja. Om jag får styra fritt vad jag vill ha ut så blir det kanske lite för nördigt. Och då har jag ju kommit fram till själv att jag representerar kanske inte the bigger crowd som tittar på det här.
Så de avsnitten som vi har lagt ut, de videosen som vi har lagt ut, det är då Johan som har kommit med idén att det här skulle jag vilja se. Och så har vi satt ihop någonting kring det. Ett exempel där det är kanalens absolut största avsnitt när det kommer till antal visningar och distribution. Och det är undvik dessa nybörjarmisstag. Vilket också var det klippet som under 2021 visades flest gånger, 141 000 gånger, trots att det publicerades 2020. Grundslagen 96 000 visningar och det rekommenderar jag väl fortfarande för de är ju ständigt aktuella de här avsnitten. På tredje plats, väggarna, de viktigaste tipsen, 74 000 visningar. Antagligen är vårt starkaste avsnitt det som publicerades för någon vecka sedan, Mackans crossmatch mot Vindal. Tokstarkt går det avsnittet och det är jättekul. Mackan är väl värd all framgång. Efter ett tufft år för Mackan på paddelbanan. Det går ju lite bättre för honom när det kommer till att sälja bilar, som han gärna berättar om. Så har vi ju det här materialet då som Johan bedömde att det inte riktigt fick plats på kanalen just där och då. Eller jag vet inte egentligen om det var någon tanke ibland med varför saker inte... Nej, ibland var det bara tiden. Den kanske passar lite bättre nu, men den kändes lite svårtuggad just då. Det var ganska tidigt skede när Mackan kör en dubbelbicep direkt. Blev en bekantskap för oss. Så tittade vi vad han hade i sin paddelbag. Börja med att säga, släppa ner väskan, säga det här min paddel. Sen kan... Här. Ja. Nej, utanför bild. Vad fan vill du? Kör. Har vi kommit till Mackans specialare. Innan jag börjar spela så skiter jag i varm upp. Jag blir varm genom att ta på mig linementet. Först har vi mitt EAA-pulver, proteinpulvret efter match. Varför är det viktigt? Ska man säga det? Jag tappar pumpen i biceps. Det här är Pineapple Crush. Full shaker, liter vatten ungefär. Mixa ihop den. Det är superfint. Det var en riktig sån, puff, här kommer Marcus. Jag är ju en statistik- och siffernörd, så vare sig ni är intresserade eller inte så tänker jag i alla fall presentera statistiken och siffrorna bakom kanalen. Hur vårt 2021 var i siffror. 2,4 miljoner views, 204 700 timmar, vilket motsvarar 5 117 arbetsveckor för ett 7-4 jobb. Det är mycket. Det är ganska mycket. Kanalen har ökat med 9200 prenumeranter. Toppländer, Sverige, Finland, Norge. Jag trodde Danmark. Ungefär 90% av prenumeranterna i alla fall är män. Jag hade ju hoppats och trott att det var lite annan skillnad. Men vi får väl se vad som händer. Vi har ju tjejer som kommer att ta större plats i kanalen här framåt. Och det är kanske det som lockar in. YouTube-reklamen har genererat 120 000 kronor. 160. 160 kanske. 60 000 kronor till Johan. Oskattat. Oskattat, den lilla detaljen. Och det där vet vi om hur det funkar i Sverige. Vi har dessutom 3 aktörer som har valt att synas på Träna Padel med så kallad riktad reklam. Det är OT Analytics, det är Nordic Padel Festival och det är Padel Go. Det är vi väldigt tacksamma för. Och det bidrar också till att Johan kan lägga mer tid på Träna Padel-kanalen och filma, redigera, producera material till kanalen. Med granatäpplesmak. Senior Knutsson är ju kanske ett litet unikum i hur morgontrött man kan vara. Kroppen fungerar inte. Ögonen är öppna men kroppen är nedstängd på något konstigt sätt. Helt overkligt. Så det är ett tillstånd en kropp uppenbarligen kan vara i, som jag tror Kalle är ganska ensam om. Jag går och lägger mig igen. En träning som sticker ut där, det är ju Hanna Knutsson. Ska plugga. Jag har tenta imorgon, men jag har inte pluggat på hela veckan. Som alltid underhåller, men hon slår till med sitt livs träning. Jag lovar, hon har aldrig spelat bättre padel än vad hon gjorde på den träningen som du var med och filmade. Är det så? Bra Hanna!
Kameran skulle alltid varit på, du har aldrig spelat så bra backhand efter bakvägg. Du måste komma och filma varje lektion. Kanske lite påkostat att det behövs kameror och en produktion för att locka fram den här sista 10% av träningen varje gång. Det var riktigt bra spel. Och hur ser det ut med Hanna i framtiden? Kommer hon tillbaka? Hanna ska plugga i Göteborg så det blir kanske inte så mycket Hanna i Helsingborg och därmed träning för mig framåt. Vi testade också i några avsnitt att kolla in vad spelarna har i sina väskor och där visar ju DV upp en väldigt humoristisk sida med ett riktigt hårt pappaskämt. Såklart har jag min vapendragare med mig. Även om jag kanske använder Nivea som Dio så använder jag definitivt mycket mer av Axe. Jag vet inte. Det där var löjligt va? Ja, det är typ inte så mycket mer jag har. Ja, typ. Och i vanlig ordning så underhöll ju Hanna även i det här formatet. Ja, det här är min paddelväska. Jag har egentligen mer i min andra väska. Du har en väska till. Ja. Det är liksom så här komplementväska. Jag fick inte plats med allt i denna. Jag har tagit några beslut. Jag har behövt prioritera lite tajtare, snävare, göra färre saker för att kunna göra dem riktigt bra. Och mitt beslut har blivit att jobba fullt ut med våra professionella spelare. Jag har även ett tränaruppdrag nu för Simon Vasquez utöver Daniel Windahl och Kalle Knutsson. Och där finns utrymme för att jag är med i större utsträckning ut på tävlingar och så. Och det har jag valt att tacka ja till. Det är ett sammanhang jag lär mig otroligt mycket på att vara dels i tävlingsmiljön, i situationerna men också ha chansen att jobba med spelarna i deras med- och motgång. Utöver det, Billy Gajik, Frida Bostrand. 2 tjejer som är otroligt härliga att jobba med och som har stora ambitioner framåt. Jag är jätteglad att få ha uppdraget att hjälpa dem att nå sina mål också. Så det är de 5 spelarna som kommer att vara i fokus. Och då har jag behövt tacka nej till vissa grejer. Jag kommer att ägna mig mindre åt juniorer. Juniorakademin i Helsingborg kommer jag vara med i mer i styrgrupp. Men när jag har tid och när jag är hemma så kommer jag vara med på träningar också. Men inte som stående huvudtränare. Jag har också tagit beslutet att ta ett steg tillbaka från mina förbundsuppdrag. Låt oss se vad som händer med seniorerna, men juniorerna har jag tackat nej till framåt. För att kunna prioritera och jobba fullt ut med de här spelarna som kräver väldigt mycket tid. Men det är otroligt kul att jobba med dem. Nytt försök. Experiment 23. Så. Sanningens ögonblick. Nej. Okej. Okej. Vad stod det på? 20. Det kan inte väga 450 gram. 34 gram. Nu är det något helt annat. Vänta. Jag tror det är rätt för att den visar att det väger mellan 200 och 450 gram och det gör det nu. Ja, faktiskt. Nej. En sak som jag är lite orolig över nästa år, det är alla de här VPT-grejerna som vi ska följa. Jag kommer inte få filma på dem nu. Nej. Alltså tävlingarna. Så hur kan jag göra de vloggarna bra 2022? Bra. Vi har ju stångats på VPT-tävlingarna för att man får inte filma där inne. Vi har gjort det ändå. Mitt år 2022 innebär bland annat att vi kommer att jobba mer på de här VPT-erna med mina spelare. Där är utrymme för det nu. Men hur gör vi bra vloggar från VPT-erna utan att kunna filma matcherna? Ja. Jag tror så det får bli lite förväntan att det kommer inte vara så mycket sekvenser ifrån matchspelet utan uppsnack, eftersnack. Så tipsa oss. Favoritavsnitt är nog VPT del 2.
Ja. Malmö. För mig utan tvekan den pampigaste produktionen, vloggen. Jag tror inte riktigt de vet vad de tackar ja till när du fick ditt presspass och fick röra dig fritt där inne. Tack så mycket. För mig både del 1 och 2 för att de hör ihop. Men del 2 är ju såklart häftig med rökmaskiner och från själva matchen. När Kalle väl är vaken, tycker han det är kul att köra bil ibland. Han gör ju det. Ja. Så det kan vi väl också titta på. Han är vår chaufför när vi är ute. Han kör väldigt bra i Spanien. Och vi är trygga med att åka med Kalle i Spanien så att han kör väldigt ofta där. Se om Max förstärker han fulla. Det är klart. Här är det ju intressant. Vi pratar lite om vad vill folk se kontra vad är enligt mig då bra innehåll. Och här hade vi en liten krock för att jag tycker ju utifrån hur bra de här vloggarna är, hur mycket man kan lära sig från dem och hur nördiga de är, så tycker jag ju att de inte fick den distributionen som de förtjänar. Jag fick hejarop och hurrarop ifrån Paddelfebers Johan Håkansson. Han skrev fantastiskt innehåll, tack så mycket. Och då svarar jag ju lite så här, ja men det förvånar mig lite att inte fler tycker så. Och då förklarar han följande för mig. Folket vill ha burgartallrik och inte Michelinstjärnor. Men vi kommer fortsätta att skildra vår försäsong. Och vill ni ha någon twist på det, är det något ni vill se mer av under försäsongen, de vloggarna vi gör därifrån med de spelarna som är i fokus, så droppa det också i kommentarerna så tar vi med oss det. 2 ytterligare uppdrag som jag inte tror kommer synas så mycket i kanalen kanske, men uppdrag jag tycker är väldigt viktiga och är kul. Padel United har jag ett samarbetsavtal med, så jag kommer hjälpa dem att utveckla tränarverksamheten men också träningsverksamheten. De har stora ambitioner i att också utveckla padden. Där är resurser bakom, så Padel Uniteds olika anläggningar och Padel United som aktör kommer jag jobba väldigt mycket med under det kommande året eller till och med kommande åren. Prio Academy, våra tränarutbildningar och inspirationsutbildningar eller inspirationshelger för tränare kommer jag jobba vidare med. Sen har jag mitt lilla sommartorp i Åhus på Åhus strand också. Så vi hoppas på en riktigt fin sommar där ute, så det blir lite paddle on the beach även 2022. Tack vare mina sponsorer och samarbete så är jag helt säker på att detta kommer bli ett fantastiskt år. Tack alla! Det är Wilson, Padel Total, Paddler, Paddelappen, Effektiv, Aqua Nobel, Be at your best, Toyota Financial Services och inte minst där jag bedriver min verksamhet, Padel Crew och Padel United. Det är det. Jag måste lägga den här ifrån mig för att jag kan nörda ner mig fullständigt på siffror och så.